Erik Rydén från Linköping. Han håller till och har såklart ett eget flygfält hemma. Han är 5 mil söder om Linköping. Och för säkerhets skull så har han en till sån här, fast med protoner hemma. Han tänkte egentligen börja flyga superkul, men så fick han sig in på en gyrokopter och då låste han över och har hållit sig vid det. Hastighet där ett flygplans vingar slutar leverera lyftkraft för att hålla maskinen uppe. För drar man in farten med den här vägen är bara sjunka sakta och kontrollerat. Man har på taket. Nu står den nästan stilla. Ja. Och den startar ju på 100 meter men kan få stopp på så lite som 20 meter vid landning. Ja,
varit inblandade i det här, så man har kvaliteter som har flerat. Och vi har ju två stycken Q-typer i en av hangarerna här som har ett spännande projekt, en flygande bil som de har döpt till Sky Chaser. Och man kan gå dit och titta på deras projekt. De visar den i hangaren borta vid Tivolit. Så alla tekniknördar tycker jag ska passa på och ta en titt där när de har tillfälle. Vi var där och tittade i förrgår. Det var imponerande. Har stora planer för framtiden. Kunna kombinera bil och flyg och båt. Ja, det är en prototyp. Den har tre stycken propellrar, en akterövning som